Uppgift nummer 18. Du ska bygga ett akvarium av glas på en 160 liter. Föreslå lämpliga mått, beskriv hur du kom fram till dessa mått och rita en skiss av akvariet och måtten angivna. Okej? Det är nationella program, det är nationella program. Ska vi titta först. 160 liter. Och vi vet att en liter, den vet vi, är lika med en kubikdecimeter. Så har vi 100, den här ska vara 160 kubikdecimeter. Så, där vi, okej, där redan. Så har vi 160, kan vi dela den i 3. Så, 16, 5, 2. Det betyder 16 decimeter och sen 5 decimeter och sen 2 decimeter. Är det lämpligt? Ah, 20 centimeter. Nej, det är inte lämpligt. Om vi har 8, 5 och sen 4 då. Så det är också 160. Är det lämpligt nu då? Om vi har 8. Den här är 8 och det här är 4, den här är 5. Alltså den här är 40 cm, den här är 50 cm och det här är 80 cm. Det är okej, va? Jag tycker att det är okej den här redan. Det går bra för min del.